Det är rätt jävla huvuden alltså. Vänta, var det du som sköt? Nej. Vänta, jag kanske kan hoppa igenom rutan. Vänta, jag ser, det är två pers. Två eller tre pers. Är dörren fortfarande skottsäker? Va? Fan, det är en bra. Jag kommer dö. Dö inte. Men jag har en fucking zombie som har damp efter mig. Jag dog. Det är 2 miljoner zombies och du bara lämnar mig själv med dem. Tack så mycket. Ja, men lugn. Ja, men Nisse, du kan inte bara... Öj, han lotar mig nu. Han lotar mig nu. Han står på mig. Skjut honom! Oh my god. Det är tre pers. Vindung. I couldn't stand anywhere to fight. Zombies everywhere. Oh, it's you. Fuck you. Ashley. Who are you playing with? Jag dödar alla. Tror jag. Who are you playing with, Ashley? Jag dödar alla. Nej, en kvar. Okay. Can I have my loot back, man? Huh? No, never mind. Vänta, jag dödar tre pers. Ja, men det var, jag vet inte, det var en på taket också, uppe i botten. Jag vet inte, det är fan tre zombies här. Jag är fett jävla rädd. Då kanske vi fick alla. Men det var en som sköt pistol mot mig. Jag dödade han också. Jag dödade... Nice! Jag dödade fyra pers. Lugn alltså, jag har panik. Jag hade ingenstans att bandera, så jag var tvungen att försöka jobba så jag kunde gömma mig någonstans. Det är någon som försöker gömma och skjuta mig, tror jag. Fan! Då du. Jag dör den också. Va? Är du seriös? It's this. I killed 5 people, man. Good job. Du borde ta bilen och dra, alltså. Jag försöker. Kasta in en loot och så tar du bilen och så kommer du hämta mig. Jag är fan 38. Och panikmod. Ja, lugna dig, lugna dig. Inte på samma. Hur fan? Satan, hur dödade det alla? Du hade fucking AK bort dem, men det är klart du fuckade alla. Men jag trodde inte du skulle slakta sådär. Det tråkiga var att, du vet, jag sprang ju vid muren så skulle jag bandagera, men jag kunde inte för det kom zombies överallt, så jag var tvungen att hoppa till nästa mur och då sköt de mig. Fan, det var en till. Då du. Really, man. Ah, pussy, man. Satt han och kampade in, eller? Wow, man. I killed fucking 6 people, though.